Björn Olsson, vikingfågel ifrån Munka-Ljungby. Hjärtligt välkommen hit. Tackar. Det är jättekul att vi nu jobbar med en svensk anka. Och innan när vi pratade oss lite grann vid så berättade du att det här är en Peking-anka. Ja, det är den traditionella vanliga ankan. I Frankrike har man en anka som heter Barbary-anka. Översatt på svenska, myskanka. Okay. Vilket många äter och tror att det är vanlig anka. All right. Ja. Berätta lite grann, varför gav du dig in i det här med att föda upp ankor? Det är inte så vanligt just med en svensk anka, vilket vi tycker är fantastiskt kul givetvis. Men vad var det som fick dig till att gå igång just med ankuppfödning? Det har varit en stor efterfrågan på svensk anka. Finns ingen eller mycket lite att tillgå efter att Sveriges största och bästa ankuppfödare hade lagt av för några år sedan. Och därför så har vi börjat dra igång i blygsam skala. Men tankegången är att vi ska öka produktionen i nivå med efterfrågan som kommer här. Ja, känner du att det ökar hela tiden eller? Ja, definitivt nu. Ja. Efter att det blev känt att ankan skulle vara med på årets kuck så har det blivit stor efterfrågan, speciellt från Stockholm. Men hur lång tid tar det för dig nu att ställa om din produktion? Om du ska, hur många ankor producerar du normalt? Nu är det ett startskede så vi kan inte säga normalt. Utan från en hobbynivå på ankproduktionen. Vår stora tyngdpunkt har legat på gås, kalkon, ja. Majskyckling. Ja. Och nu har vi dratt igång låg nivå på ankan och skulle se så att det faller ut gott. Vad äter en anka för någonting? Den äter ett foder som är baserat på svenska råvaror, spannmål. Det består mycket av vete, korn, havre. Mm. Generellt sett då, om man pratar fågeluppfödning, är det fodret som är det viktigaste för att det ska bli bra kvalitet på fågeln? Ja, det är ju hela livet som fågeln har. Du har ju till exempel djurskyddet i Sverige. Tittar du runt om i Europa så tvångsmatas ankorna. De kör system där de tillsätter så mycket salt så att djuret får bara äta välling och får släcka törsten, äter det mer och mer och får det som kallas för fetlever, som är väldigt populärt att äta. Förekommer inte i Sverige. I Sverige går ankorna fritt inom eller utomhus eller både och, beroende på väder. Behandlas inte med antibiotika, plockas inte levandes, vilket du har, alla de momenten har du i resterande länder. All right. Så vi särskiljer oss kraftigt ifrån andra produktioner i andra länder, menar du? Vad det gäller djurskyddet är vi outstanding. Ja. Det kan jag ju sätta vad som helst på att fjäderfä plockas levandes i Sverige. Det förekommer inte. Ingenstans. Men det räcker du kommer ner i Östeuropa så plockas i princip alla gäss levandes för dödenet. Då kan vi äta denna svenska ankan med gott samvete. Definitivt. Du Björn, om du själv ska tillaga anka, vad lagar du då? Vad gör du med den då för någonting? Jag är ju skåning. Ja, jo, det är helt uppenbart. Ja. Ja, det är helstekt anka med sviskon och äpple i. Och ja, traditionell sås gjord på skön av ankan. Ja. Nu pratar vi här idag på tävlingen väldigt mycket om innetemperaturerna, ugnstemperaturer och lite kok och sånt. Kör du traditionellt in i ugnen och ja, öser den lite grann? Ja, det gör jag. Till vilken temperatur steker du den? Tummen. Du kör känslan helt enkelt. Yeah. Vill du ha den lite rosa eller vill du ha den lite mer stekt? Nej, jag vill ha den genomstekt. Genomstekt? Ja. Yeah. Ja, det är olika skolor där. Vissa vill ha det och det funkar jättebra också. Kvaliteten, yeah. Är kvaliteten bra som vilket den är idag då, så funkar det också, givetvis ju. Yeah. Idag har ju finalisterna ingenting att klaga på. De har fantastiska råvaror. Nej. De har fått hur många ankar som helst egentligen. Och de har kunnat öva jättemycket. Och vi är jätteglada för att du har kunnat leverera den här fina produkten till oss. Mm. Och nu ska vi alldeles strax få smaka det och juryn ska få ta del av det också. Tack så mycket Björn. Tack. En applåd Björn.